still am not certain why you went to this school, Christopher Robin. Well, I went there to learn things. We learn things here. I mean things like where the sun goes at night, and how words are spelled, and how they're not. Oh, Rabbit will be so proud. It's rather fun, really, in a different sort of way.
Hallå? Hej! Vad kul att ni är här. Och att vi är där, eller vad säger jag? Välkomna, välkomna till min examenskonsert. Hur sjukt det än låter att säga det så är det tyvärr sant. Vi kommer spela lite gott och blandat. En så kallad The Very Best of Anton Henriksson. För att nicka lite till Creedens samlingsplatta från 80 kanske. Så det kommer bli en blandad mix med, vi kommer spela lite jazz här en stund. Först för er. Med min otroliga kvartett. Vi har ingen mindre än Norrköpings enda stolthet. Erik Meijer på kontrabas. På min högersida här har vi ju de två Mönlyckesönerna. Theodor Gleisner och Gustav Walte. Vi kommer fortsätta. Vi spelade ju One Month av Mark Liljana. Och nu ska vi gå vidare med Jord av antingen Clifford Brown eller någon annan. Duke Jordan. Den kommer här. Thank you.
Jaha. Ja, nice. Som sagt, Jor, du var det. Nu ska vi fortsätta med en annan låt som heter To the Mothers in Brazil och är skriven av ingen mindre än Lars Jansson. En väldigt fin låt. Jag lovar att vi gör den rättvisa. Den kommer här. Thank you.
Yeah. Theodor Gleisner, Gustav Walte, Erik Meyer. Vi har kommit fram till den här delens sista låt. Och är en låt av ingen mindre än Brian Blade och hans Fellowship Band. Ja, den heter i alla fall Stoner Hill. Och det är en väldigt, väldigt fin låt. Den kommer nu. Thank you.
Erik Meijer, Gustav Alte, Theodor Gleisner. Tack för att ni ville vara med. Det ska ni ha. Nu blir det lite rokad här. Vi ska nämligen inte bara byta trumset, utan vi ska byta ensemble. Vi ska byta pall. Lite annan musik, fast i en större sättning. Först ut på scen, Kalle Segerborg. Passa på att presentera Kristoffer Nordenström på keys och Otto Hedin på elbas.
Doesn't it seem like a wildfire? See that burning bridge right through the mirror? Doesn't it make you realize? Only you can keep this flame alive. Forgiveness. You said you got something to prove. So you target when I'm weakest. I hope it gets easier. I hope things get better. I'm hoping for many things, but many things don't last. No, they don't last forever. Doesn't it seem like a wildfire? See that burning bridge right through the mirror? Doesn't it make you realize? Only you can keep this flame alive. Oh,
Linnea Sars på sång. Det var först och främst var det en låt av en producent som heter Virginia. Nej. En producent som heter Enra och låten heter Virginia. Efter det spelade vi en låt som heter Wildfire som är skriven och framförd av Jordan Rakey och nu oss framförda. Vi ska fortsätta och spela en låt av ett band som heter Bombay Bicycle Club. Ett av mina personliga favoriter. Den låten vi har valt att spela heter Luna. Den kommer här. I will bathe myself and then I'll wear you for the night. Colors fading, frayed at the sides. You're changing in the light. Oh, why is your face so pale and white? There's a lot of words to come, just waiting for the perfect hideout. Down when the walls start shaking, I'm ready for you to find out. Oh, to find out. Oh, so fast, watching the leaves fall from me.
take a trip sometime. Oh, you seem keyed up when it's time to lie. I bet you're different, out your mind. Baby, tell me it's a sign. Has the pressure built so there's a tension between you and me? Time has gone so far. Det var Disco Yes av Tommish. Ja, har jag glömt att presentera någon? Jag tror inte det. Vi tar en vända till. Jesper Kexi Hampus Larsson på percussion. Otto Hedin på basgitarr. Carl Kalle Segerborg på elgitarr. Kristoffer Nordström på diverse keys. Linnea Sars på sång. Jag tror det har blivit dags för kvällens sista nummer. Innan extra numret. Det är en låt som Katy Perry skrev en gång i tiden. Och hon valde att kalla den för Firework. Sen var det några grabbar från Los Angeles, tror jag. Som valde att göra en version av den, kan vi kalla det. Och de heter Safety Squad. Vi ska spela den versionen av Katy Perry's Firework. Den kommer här. Feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again. Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under space, but no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you, 'cause there's a spark in you, you just gotta ignite the light and let it shine. Cause baby you're a firework, come and show 'em what
Vad kul vi har haft det, hörni. Inte bara ikväll utan alla mina år på musikhögskolan. Det finns ju några man vill tacka. Dels vill jag välkomna upp låset, först och främst. Joakim Larsén, Aron Holmestrand, Jonathan Ryberg och Alexander Ödén på trumpet. Inte alla på trumpet, men olika instrument. Var ska man börja? Först och främst vill jag tacka mina otroliga klasskamrater för helt sjuk i huvudet bra konserter innan detta. Stort, stort tack till er och tack för de här åren. Jag också passa på att tacka alla trumlärare jag haft genom åren. Kjell Åke, Per Björkqvist, Terje Sundby för all del. Vad har vi mer? Anders Nordqvist, Sebastian Vögler, Island, Pelle Claesson. Och stort tack till alla er som har lyssnat och varit med och spelat. Tack till Gustav på Ljud och Ljus. Stor eloge. Man säger ju att man ska spara det bästa till sist. Och nu ska vi spela en låt som heter Binky och framförs av Snarky Puppy heter hon. Det blir det sista. Tack så himla mycket. Vi kör bara.